så länge här. Det är så bra för radiosammanhang så har man trådlösa mickar. Så går ut i foajén här, öppna den här dörren. Det är som lite Fortnox att gå in och ut i P4 Västmanland. Det är dörrar och grejer hela tiden. Åh, vilken härlig dag det är. Inte ett moln så långt ögat kan nå, var det ju Thomas Ledin som sjöng. Här kliver jag fram ut på gatan till en Ford Lincoln Continental 72. Och här är Ann-Marie Häggström som imorgon ska köra damrallyt. Hur var det att köra hit bilen nu? Jo då, kändes bra. Kan du berätta? Den är enormt vacker den här. Vinyltak, vad heter lila, vad säger man? Vinröd. Vinröd. Berätta historien kring den här bilen. Ja, det får nog han berätta. Min man vet inte jag. P.O. Häggström, Ann-Maries man, står bredvid. En korta historien kring bilen. Och bilen kom in till Sverige någon gång på slutet på 70-talet. Hamnade här i Västerås på 80-talet hos Håkan Häggström. Och vi köpte den för cirka 10 år sedan. Och har, eller 8 år är det sedan. Och har haft den sedan dess då. Ann-Marie, imorgon är damrallyt och du har åkt ganska många år i rad. Vad är det bästa med damrallyt när ni åker omkring? Det är bara tjejer som kör. Och det är som en folkfest. Det är massor med folk ute och de vinkar. De sitter med picknick och hejar och åker förbi. Och så i Västerås och Halster är jättemycket folk ute. Så man känner som en stjärna när man åker. Så det är jätteroligt. Det här med damrallyt är ju inte så mycket kanske att åka fort, utan man ska åka runt och stila som du säger, och så kan man klara lite olika uppgifter på vägen. Vad är det för sorts klurigheter som ni ska klara av? Ja, det är dels ett praktiskt prov blir det nu i år. Sen är det frågor, det kan vara allt möjligt, mode, bilar, motor. Frågor, det tycker vi inte så mycket om. Men det är mest mode och lite allmänt sådär. Så det. Inte så svåra frågor. Hur många är det som åker i den här bilen? Det är jag och min dotter och så mitt barnbarn och hennes kompis. Ja, men alla får inte plats i helsoffan där fram, utan de får sitta bak. Sitta bak. Jo, och sen är det också, om jag förstått det rätt, att det blir ett extra poäng om man är stiligt klädd och tidstypiskt och sådär, eller hur? Ja, de som får mest poäng det är de som har efterårsmodellen allt original. Från strumpor, strumpbyxor och hela kittet. Men har du din garderob från 1972 klar nu då? Ja, jag är klar. Men det är ganska tråkigt årtal 72. Det är inte så kul mode, men roligast är 50-talet. Men vi försöker fixa till någonting som blir bra. I amerikanska filmer, om man tittar på en Ford Continental från 72, så är det ju ganska mycket... det är en sån här, nästan hallickbil om man ska vara lite elak. Har ni hallickkläder på er? Nej, men jag har fått hört det när vi köpte den. Så han brukar ha någon hallickkostym och försöka ha något kvar. Bea, har du en hallickkostym hemma? Jajamän, en riktig hatt och kritrandigt och vitsvarta pjuck och så här. Så att man går omkring och stoltserar där bland damer. Men jag har ett dåligt stall så jag har inga damer att sälja. Ja, det är bra, det är bra. Det kanske är bra. Okej, jag står här och pratar med Ann-Marie Häggström som ska köra damrallyt imorgon. Det börjar ju i Västerås på Fiskartorget, så åker man runt lite i länet förbi Hallstahammar och så avslutar man på i Västerkvarn, Strömsholm, där på kvällen så blir det festligheter. Alldeles strax är jag tillbaka så ska vi prata mer kring damrallyt. Här är P4 förmiddag och hör man lite i bakgrunden, är det inte? Ja, men det är studenter som håller på här och jag ska säga det att jag har klivit ut från radiostudion. Jag står precis utanför och det är en stor parkering och här står också två stycken traktorer med flak och studentflak med mer eller mindre barnförbjudna texter på sig. Jag ska inte läsa dem och det är inte därför jag har gått ut, utan jag står vid en väldigt vacker Ford Continental 72 Mark IV heter den väl, med Ann-Marie Häggström och P.O. Häggström som imorgon alltså ska köra damrallyt. Jag är inte P.O. men Ann-Marie. P.O. är med anordnare ska jag säga. Ja, P.O. om jag tar lite historien kring damrallyt. Ni har hållit på ett antal år med olika konstellationer och så här. Men hur tänkte ni från första början när ni drog igång det?
Ja, det har ju funnits några rallyn här då i Västerås som första 2000 då som arrangerades av oss motorveteraner. Och sen hade vi också en klubb, för en korvettklubb ute på Surahammars herrgård, och då hade vi ett damrally där också. Sen på hösten 2002 så sitter jag och min fru nere på vid Stora torget och fika på Örmans, och så tyckte vi att här skulle vi ha ett damrally av lite större format. Så 2003 då, med hjälp av faktiskt Madeleine Ahlqvist på Västerås City Samverkan, Mona och Lasse ute på Skenströmska herrgården och Göran Svensson på Västerås stad teknik och idrott, så kunde vi hjälpas åt att få igång det här. Och då hade vi i alla fall en 88 bilar. Sen fortsatte vi ända fram till 2005 någonting ner på torget. Då blev det för stort. Då behövde vi komma upp närmare oss 150 bilar. Då fick vi flytta till Fiskartorget. Och sen har vi kört på sedan dess. Och sen har det sedan 2009 varit i lite olika konstellationer. Men från början så var det ett antal motorklubbar i stan som var med och arrangerade. Och huvudansvarig har då Car Club 2000 varit, och vi och Ann-Marie har ju varit med då i arrangörsteamet hela tiden och är med nu också då och stöttar. Så jag försöker få det här att fortsätta gå. Jag ska säga det lite snabbt här. Det är ju studenter som kommer här lite längre bort på parkeringsplatsen. Så det är de som låter. Det är inte de rallyförare som laddar inför imorgon. Men imorgon så går det av stapeln. Ann-Marie Häggström, avslutningen på Västerkvarn, vad händer då? Är det någon, vad är det för festligheter då? På kvällen där, då är det ju Anneli Rydé och så ett band som spelar. Men vi damer, alla damer brukar inte orka vara med, för vi är så slut när vi har kört hela damen. Prisutdelningen blir på Västerkvarn. Men det är tidiga på dem. Vad vinner man då om man har åkt bäst och kört bäst och svarat bäst på alla frågor och ser fräckast ut i sina kläder från 72? Ja, de tre bästa i varje, både på frågor och på mode, de får ju pokaler. Väldigt fina pokaler. Och sen har vi lite presentkort man delar ut bland de andra damerna som inte vinner då. När man sänder radio utifrån parkeringen så är det ju spännande, för att det är väldigt mycket ljud som man inte tänker på annars. Men du, jag ska skicka iväg dig. Du ska få ta och värma upp inför morgondagens damrally. Du får sätta dig i bilen och starta upp V8. Hur stor är V8 egentligen? Är det 460 liter? Det är 460 kubiktum. Det är nästan 8 liters slagvolym. Det är som en liten Honda nästan. Här startar den. Oj, här går V8 igång. Är det en fyrväxlad automat eller? Tre. Ja, du får inte köra så fort då. Vad toppar den på? Ja, jag har inte kört så fort, med 110 och kört 120. Ja, det går bra där alltså. 60-70. Ja, vi glider fram. Innan du åker iväg så ska jag gå tillbaka till avgasröret. Ska ni få höra lite V8 här. Så här låter det. Berätta för era barnbarn om ni hörde det först. Ann-Marie Häggström, lycka till imorgon och hoppas att ni inte krockar med alla studenter. Ja då, tack så mycket. Hej då, hej då. Så åker Ann-Marie Häggström iväg här och jag vinkar av henne när hon dundrar iväg med sin V8 Continental Ford.